Nästa maskin fram är en Agria Trabant från 1974. Det är Joakim Danielsson som kör från Osby. Den är tillverkad i Norge eller Tyskland. Eller bägge delar möjligen med olika delar. Den har en cylinder i 15 hästars dieselmotor. Väger 800 kilo. Gissar att man kunde ha dessa också i skogen och släpa både det ena och det andra med. Och där var ju... är det hydraulisk lyft? Nej, det är vinst. Han har en vinst där bak, alltså. Han kan vinka fram både stockar och... ja, där man nu behövde den till. Väldigt udda maskin detta. Trevligt att se. Tackar. Nästa. Men så här kunde man göra med traktorerna. Det gick alltså att vända lite på dreven i bakaxeln för att kunna då ha fem växlar bakåt och en framåt som, ja, var någon, där du normalt då kör på andra hållet så att säga. Denna här ombyggd till lastmaskin kan man kanske säga. Men det var inte helt ovanligt att man gjorde på detta viset och satte på ett truckstativ och sen hade man dem som truckar istället för traktorer. Och Viktor av någon anledning var vanlig att bygga om på detta viset när man gjorde det. Kul att se. Tackar. Här kommer en Valvet 2005. Den ägs av Håkan Svenssons Hästsport tillverkad 1975. Den har 146 hästkrafter. 2600 varv. Och detta var väl det absolut sista skriet ifrån Volvo BM. Om ni tittar på huvudet så står det Volvo BM Valmet. Och Volvo BM försvann ju upp i Valmet. Måste ha varit, ja, för mitten på 80-talet. Och sen gick ju Valmet upp i Valtra, som idag tillverkas i Finland. Så att där är Volvos slut så att säga. Det togs över av Valmet. Kul att se en sån udda modell. Tackar. Här kommer David Brown, kroppmaster till. Ja, det var ingen kroppmaster. Vad heter denna modellen? VAK1. Ja, jag ser att det inte är någon kroppmaster nu när jag tittar. Ja, det är också en väldigt udda modell av David Brown i alla fall. Tillverkad 1947 i England. 25 hästkrafter. 1600 varv. 2,5 liters motor och fyrcylindrig fotogenare. Den väger 1700 kilo. Tittar ni på den traktorn så har den en liten udda utrustning över huven. Det är knäskydd kan man säga, eller ett vindskydd. Och sen har han dubbelsäte så frugan kan åka med om så önskas. Tackar! Här har vi Leif Håkansson från Östraby. Han kör med en Porsche Junior från 1959, tillverkad i Tyskland. Det är en encylindrig dieselmotor. Och jag gissar den här traktorn väger väl knappa tonnet, va? 800 kilo. Ja, tackar! Måste jag titta vad denna heter, för det här har jag aldrig sett innan. Chanslin. Tillverkad i Tyskland i alla fall. Jag säger jag inte fel så är det en V2-motor. Vad sitter den? V2-dieselmotor. Väldigt udda maskin. Kan tyvärr inte ge så mycket info för jag har aldrig sett en sån innan. Men det var väldigt fint renoverad. Vet vi något årtal? 70-tal. Ja, gissningsvis börjar på 70-talet. Tackar! Här kommer en lite uppkopplad traktor till. I grunden en T24 även ny, säger jag. Och i denna sitter här en Volvo 6-cylindrig dieselmotor.
Kan det vara från en 8-10 eller en lastbilsmotor? Det är en 63. Det är 67, ja. Så i 6,7 liters Volvo 6-cylindrig motor. Han kan nog bjuda på lite gas på dag när han går iväg, tror jag. Här kommer en Volvo T31 som de ska se ut i originalskick med sin fyrcylindriga fotogenmotor. Denna är tillverkad 1952. Den är på 35 hästkrafter och väger 1800 kilo. Tackar! Nästa traktor fram, det är en Porsche till. Porsche har ju inte bara gjort bilar, utan de var ju faktiskt inne på traktorer också ett tag. Det är Agne Håkansson från Östraby med sin Porsche Super V från 1961. Tillverkad i Tyskland på 30 hästkrafter. Den är trecylindrig dieselmotor i denna traktor. Väger cirka 1500 ungefär. Tackar vi för. Här kommer en Volvo 400 Buster, ägs av Sven Björk i Flöinge, tillverkad 1969, 47 hästkrafter. Den har en trecylindrig Parklins dieselmotor. Väldigt vanlig traktor, och än idag så är faktiskt de här traktorerna rätt så eftertraktade till små hästgårdar och fungerar alldeles utmärkt i lantbruket fortfarande. Här kommer Karl-Erik Ringblom igen från Ystad med en Volvo T36, tillverkad 1955. Den är på 40 hästkrafter, varvar 1500 varv. Trecylindrig dieselmotor som går otroligt fint. Den väger 2460 kilo, också en otroligt fin renovering på denna traktor. Tackar! En väldigt udda skapelse. Så här kunde man göra med två traktorer förr i tiden. Om det var väldigt eländiga styva jordar eller om man hade för stora redskap till sin lilla traktor, så kunde man göra på detta viset. Då byggde man ihop två traktorer och så blev det då en tandemtraktor. Just denna traktor tror jag aldrig original byggdes som tandem, men det fanns alltså Volvo gjorde tandemtraktorer, eller inte Volvo, men Miak var en svensk tillverkare av sådana här medier som man använde, och Volvo traktorer byggdes oftast på detta viset. Och det var just då för att kunna dra större redskap, du får fyrhjulsdrift i och med att du använder bakdelen så att säga från båda traktorerna, du får en betydligt tyngre traktor. Så faktum är att de som pratar om de här traktorerna har kört dem en gång i tiden säger att du fick inte bara två traktorer istället för en, för du fick två och en halv traktor. I och med fyrhjulsdriften och viktfördelningen så fick du alltså, du fick mer än vad du byggde ihop kan man säga, rent effekt och dragmässigt. Denna traktor ägs av Torbjörn Månsson från Byby. Det är alltså två Porsche 133 och trecylindriga som är ihopbyggda. Den är då på 233 hästkrafter, vilket då i praktiken innebär 66 hästar. Men får man lyssna på dem som har kört dem så kanske de skulle säga att vi fick nästan 80. Väger 3000 kilo totalt. Gissar att det är du själv som har byggt ihop dem. Mycket snyggt, tack för det. Ja, den är riktigt rejäl och plöt. Det är säkert.